omniskoda riktigt noga så kan jag att det regnar. Om man riktigt skoda i trädet så ska man se att det blåser och helt enkelt 0 av 2 på väderfronten. Skitsamma. Fan på länken för här. Bagholmi, Alholmi, Bagholmi. Klockan 2. 6.40 vågar jag lova. Här lite längre idag. Känner man kanske lite trögare än vad jag gjort in i veckan. Ska plocka upp en polar på vägen vid masken, mormonkyrkan ungefär. Och så ut och sväng. Så här är en chokostang med. Men inte choklad på riktigt utan här som tog det hälsochoko. Jag har inte tittat choklad på 8 så varför ska jag börja idag? Men hur som helst, vi får se hur det går. Regn i piskan ner på plåttaket. Nu får vi. Jesu Kristi kyrka av sista dagars heliga, also known as Mordor-kyrkan, hos mina Pokémon-jagande pojkar. Just under 6 km startfart, min polare, som utlovat, säger hej Rasse. Hej hej. Ni ser, sa att jag ska sia. Brillorna immar åter och blinde är annu så. Så att jag ska ta PC på ryggen hans nu. Vad tror du Rasse, vad ska vi ha för kilometerfart ut till hamnen? 6 låter väl ganska bra. Så jag måste alltså halva jag har hållit hittills. Ja. Låter bra. Vi kör vidare till hamnen. Återkommer där, alltså hamne. Tidåt, Alholmi, längs med masken och Jakob Lusa och allt det. Hej då! Golfbana, en sån här. Tror jag. Ej, finns det fjol. Hej med brott i Pirelöa, tillbaks. Chokopaus, vid Alholmi. Så jäkla god. Men det här är inte choklad. Det här är power stuff. Okej, helt choklad och grymt god. Men här är med energi till oss tillbaks. 6,5 km var jag hit. Här jag räknar ut då. Rasse. Hur går det? Vad skulle du säga? Det går nog ganska lugnt. Inga problem hittills. Lite hosto, men... Är det okej om jag inte bjuder någon chokotte? Det är nog helt okej. Du hade ju som hade flunso. Jag är nämligen inte sprungit riktigt långt jag ännu. Mm. Rasse är så till vidare i Bogart och vi kommer till hormonkyrkor som måste ha fortsätta. För jag är ju som startar från Bagholm. Alldeles tog det bält runt kroppen. Vilket känns som en helt bra idé, som man kan ha grejer i. Men hade den här grejer till tokat i så ändå jag lade det här chokostandet. Och fan ska jag ju smälta. Men goer. Medan jag äter det här chokostandet så ska ni begrunda det här otroligt fina passagerarterminalen som Stanford har byggt för båttrafiken. Har jag nog inte det? Bakom det grymt stor hall som Baltica byggt. Jag garvar just att rassa. Det börjar vara en stund sedan annan film från vår fina passagerarterminal. Kanske ändå. Little known fact, vet ni hur många företag finns ute vid Alholmi? Rasse, provis. Hur många företag totalt är ute vid Alholmi? 20. Hej. 30. Hej, faktiskt ganska rejält ännu. Dubbelt upp. 60 fucking 3. Jag hade inte en aning. Men de hävdar här från Alholmen Industrial Park. Men jag vet inte vilka det är. Men om ni någon gång blir sponsorer till den här evenemangen vet du det så. 63. Spring ut till Alholmi. Vi ska springa tillbaks. Ja, det är vägen. Samma kilometer fart. Jag till Bagholmi och Rasse så långt orkar. Nu får vi. Aj, Jesus. 30 kilometer. Fram och tillbaks. Till Alholmi. Rasse med på en del av detta. Otroligt skönt. Tar en tjuk någonstans. Benen är styr. Egentligen så höfter börjar sig. Eller tack väldigt. Mest i det. Otroligtvis måste ta lite intervaller. Så man ska få någon form av fartuthållighet också. Men det känns bra. 11 kilos in i veku. Det här var snabbare kilometerhastighet. Jag har inte riktigt koll på vad jag lägger upp i grafiken ner för att jag orkar inte kolla nu. Satan Sanford. Nästa sunda. Nästa langpass. Hem från kaffestugan. Varmt välkommen med om någon är intresserad. Start vid 9:30 skulle jag ges. Ska jag ha en sköna veku. Här ska vila.